11.57 beräkna, så har vi A där. 10 multiplicerar med 12,5. Är lika med, det är 10 åt höger, flyttar vi, så blir det 125. B, 100 multiplicerar med 43,28. Så har vi två nollor, ska vi flytta två gånger åt höger, så 4328. C, 100 multiplicerar med 4,2. Två gånger igen, åt höger, 1, 2. Så sätter vi in nolla i den blanka, i den lediga plats då. Så har vi 420 istället. Ni kan inte lämna den tom. Man måste sätta in noll när det är tom plats. D, 1000 multiplicerar med 5,7, skriver jag här. Och 3 nollor, det ska flytta åt höger 3 gånger. 1, 2, 3. Så ni ser, det finns två tomma platser. Så sätter vi in nolla, så har vi 5700. Det blev grönt istället. Ja, hoppas att ni förstår.